Du måste ju ta bort grenarna. Ja, det är ju jävla helhet. Nej. Det är inte det. Nej. Hur går det, Moses? Mosi. Här. Ska jag ta pinnen? Är du vegetarian, Moses? Äter pinnar? Och nu är pappa på gång med en ny pinne här. Får gå och titta här för något då. Väsby. Flygplanens stad. Hur kallt tror du det är idag då? Hur kallt tror du det är idag då? Graden är ljus. Varför har du inte din rånarluva på dig för? Nej, jag skulle ha haft det egentligen, men jag glömde bort det. Nu kan man glömma bort rånarluva. När köpte du det? Har du klippt till det själv eller? Nej. Fanns det att köpa? Ja. Fast det är ju mer än... Det känns som att det finns jaktgrejer. Jag har ju jägarna har ju fått det. Så du ska ut och jaga alltså? Jaga fruntimmer. Moses, fånga rådjuret då. Var är tissetatten? Var är tissetatten? Ser du tissetatten?